För att kunna slipa linoljefärg använder jag primer och våtslipar. Den här riktigt skrovliga ytan ska nu bli som polerad marmor. Och primern kommer strax till att byta färg. Man ser hur den här mörka färgen löses upp. Och jag behöver inte trycka, utan man bara gnider fram och tillbaka med ett lätt tryck. Och det är slipklossen, slippappret och primern som gör jobbet, inte mina muskler. Och nu kan man då se de underliggande färglagren som börjar att framträda här. Jag har slipat igenom lager för lager av färgen igenom. Jag kan slipa hur mycket som helst bara med lite lätta rörelser. Man kan inte slipa bort ett hål eller en reva i en yta. Då måste man slipa ner allt väldigt brutalt. Jag kan slipa knoppar och kammar och uppstickande saker, men hålen får jag fylla med någonting. Jag använder då ett gammalt knep som de mästarna Leonardo da Vinci med flera använder för att skapa underlag till sina målningar. Det som man i konstlitteraturen också kallar för kredering. Det är krita och ett bindemedel. Och ett gammalt knep, det är ju att använda vattenlösta shellackflingor. Den här primern som jag häller en liten skvätt, och sen tillsätter jag mjuk krita. Krita finns ju av många olika slag. Det här är en mjuk krita. En sådan som man använder att pressa till tavelkriter i skolan. Jag häller i så pass mycket pulver att jag får det till en välling som går att pensla. Det här är inga fastställda recept, utan det är 2 ingredienser som blandas just till angenäm styrka och smak, som det heter i visan. Det ska gå att pensla på. För det här är ett flytspackel. Om jag nu skulle vilja spackla någonting stående så kommer det här till att rinna ner. Men då lägger jag en liten tunn sky så. Som en häftgrund på fönsterobjekt till exempel. När det har torkat, sen kan jag bygga på detta med tjockare och tjockare lager. Och det här flyter ut fullständigt jämnt. Det reagerar ungefär som ett modernt golvspackel idag, ett flytspackel som av naturens krafter fördelar sig till en alldeles jämn yta. Och då kommer vi till den där välsignade kaffepausen igen. Det är ett bra mått på väntetiden i de här sammanhangen när jag jobbar med de gamla materialen. Det är inte timmar det ska torka, utan det handlar just om en liten stund. Lite beroende på temperatur och hur tjockt jag lägger på. Men torktiden kan nu kortas genom att jag blåser med varmluft på. En hårtork till exempel går alldeles utmärkt. Och då ser jag hur det är, som i ytterkanterna här, börjar att ljusna. Detta kommer jag då till att torrslipa med ett fint slippapper. Och det är extremt lätt slipat. Det är inte något tufft gnid, utan det är bara lite fint så här. Den ytan som nu är våtslipad här målas. Och shellackprimern ger ett väldigt fint underlag.
Det kommer nu inte till att suga in några olika glansvariationer. Även om ytan ser lite brokig och flammig ut, så kommer då primern att torka och jämna ut och ge ett jämnt sugande underlag som visar upp en vacker sidenglans jämnt.